Hej! I den här filmen kommer jag berätta hur du som leverantör bjuder in dina konsulter i vår supply portal så att de blir tillgängliga för att anmäla till uppdrag. Du gör detta genom att logga in på ditt konto och klicka på knappen Add Consultant. Du anger då konsultens uppgifter i form av namn, efternamn och e-postadress. Du anger också vilken roll som konsulten har som du vill anmäla till uppdragen och vilken senioritetsgrad som konsulten har inom den här rollen. I det här fallet så har vi en projektledare som är senior och sedan laddar upp konsultens CV. Du väljer också vilken plats som konsulten är tillgänglig för uppdrag. När du fyllt i alla fälten så klickar du på Add Consultant. Konsulten kommer nu få ett e-mail med information om att den har blivit inbjuden och får möjlighet att bekräfta att gå med i ert bolag. Och du kan se statusen på konsulten här uppe till höger på den som blivit inbjuden. Du kan även gå in på konsulten och se dennes profil. Har du några frågor eller funderingar, gå in på support.eworkgroup.com så finns det mer hjälp där.